Okay, en klot har volymen 788 kubikcentimeter med ekohonen, så ser ni ekohonen där. Kan man bestämma klotets radie. Läs ekohonen. Okay, vi kan läsa den. Vi har 4p. Jag behöver inte skriva punkten där. R upphöjt till 3 genom 3 är lika med 478. Okay. Om jag gör så här. Jag multiplicerar båda led med 3. Så. Och sen dividerar jag båda led med 4. Så ser jag. Den ser ut så här. 4. P. R upphöjt till 3. Multiplicerar med 3. Genom 3. Multiplicerar med 4. Alltså 3 gånger 4. Är lika med 478 multiplicerar med 3 genom 4. Okej, okay, så den blir 1 och den blir 1. Oh, jag kan också dividera båda led med pi. Så att jag har också gånger pi där. Gånger pi. Så att även pi försvinner. Därför att alla dessa är konstanta. Så r upphöjt till 3 är lika med. Om vi skulle vara förtydligande då, 478 multiplicerar med 3 genom 4pi. Och sen det bästa är att ni ska inte avrunda eller räkna. Se till att ni får r. Så att, och sen börjar ni räkna. Så har vi r är lika med den tredje ruten ur allting den där. Så hur gör man det? Så skriver man 3. Du kan berätta. Därför ni har kanske fx 9750. Så skriver jag så här. 3. Shift. Pilen där då. Och sen parentes. 478 multiplicerar med 3. Dividerad med 4. Och sen shift där. Shift. EXP heter den, så kommer ni få pi. Okay. Så får vi 4,85. 4,85 centimeter. Det är radie.